flight mode. If you have used a computer, it is time to turn it off and stow it in your hand luggage. And hand luggage once again placed underneath the seat in front of you or in the air trunk above. It is also time to raise your seat back and fold your table, please. And the window blinds need to be fully open for landing.
48. Av säkerhetsskäl så ber vi att du sitter kvar med säkerhetsbältet fastspänt. Håll ett stort tryck och bord uppspända. Mittgång och nödutgången frigör från allt handbagage. Och detta gäller tills skylten med säkerhetsbältet var stängt. Med dig våra försiktiga när du rör bagagelan så att ingenting faller ut. Och innan du lämnar planet, kontrollera gärna nästa gång så du inte glömmer något kvar ombord hos oss. Var lite uppmärksam på att det kan vara en nivåskillnad mellan flygplanet, sockret i ryggen och rökning. Ja, den är tillåten först när du kommer till ett rökområde. Mina kollegor och jag vill tacka för att du flyger med oss på SAS och Star Alliance. Vi ser fram emot att se dig ombord hos oss snart igen. Tills vi ses nästa gång så är vi på SAS. Tack så mycket och önskar alla riktigt en trevlig kväll. Welcome to Helsinki, where the local time is 7:45 p.m. For safety reasons, please remain seated with your seatbelt fastened. Keep seatbelt and table upright. Behind and emergency exits for your cabin baggage. And this until the fasten seatbelt sign has been switched off. You be careful when opening the overhead compartments to prevent baggage from falling out. And before leaving the aircraft, do take an extra look around so you don't forget anything on board. No one disembarking, observe a possible difference in level between the aircraft and the gate bridge. Smoking is only permitted once you have reached designated smoking areas. My colleagues and I would like to thank you for flying SAS and Star Alliance, and we do look forward to seeing you aboard soon again. From all of us at SAS, until next time, thank you and have a pleasant evening. Jag har lärt mig att det är en enorm. Det är bra. Det är bra.
I don't know.